Så. Där. Där var precis. Nej, ja, det, vi väntar. Perfekt. Så. Så gör jag nu. En. Nu har du perfekt. Skitbra. Är det perfekt? Nu blir det inte... Inte, nu kan du hålla nu blir det en stor uggla här också. Det är skitsamma. Det gör inte så. Jag tror det kan bli ganska bra. Det kan ju faktiskt vara så att... Nu ska vi se då. Japp.